tidshorisonter som kan uppdateras oftare, och vi behöver också ha dem längre så att vi kan förbereda oss på långtgående förändringar i kommunen eller för kommunen. Och när det gäller processen, vi påbörjade arbetet för lite drygt 2 år sedan med att ta fram det här förslaget som nu är på samråd. Och samrådet började den 10 maj och kommer att pågå till den sista juli. Och syftet med samrådet är ju för oss att informera och berätta om, göra så många som möjligt delaktiga i förslaget så att vi får in synpunkter. För det här är ju er möjlighet att påverka förslaget till översiktsplan. Det är bara ett förslag. Efter samrådet så kommer vi att sammanställa alla de inkomna synpunkterna i samrådsredogörelse. Och därefter så kommer det ju förmodligen bli så att vi justerar i översiktsplanen så att den kan ställas ut då ytterligare en gång. Och just det kallas för granskning, och enligt tidplanen så ska det ske nästa år i april-maj. Förhoppningsvis så kan ju planen antas i december 2022 därefter. Och lite kort om, det har ju varit ett arbete under 2 år där vi inledde med att fråga kommunens medborgare vad livskvalitet är. Vi fick in 1073 svar och vi ställde 4 frågor. Vad är bra med Kalmar? Vad kan bli bättre med Kalmar? Vad är livskvalitet för dig? Och så fick man också peka ut en plats som man tyckte särskilt mycket om. Och det här har varit ett viktigt underlag när vi har tagit fram översiktsplanen. Vi har omvärldsbanat har vi också gjort, tagit fram en politisk inriktning och utvecklingsstrategi. Och det har varit många personer inblandade i det här arbetet, närmare ett 70-tal skulle jag säga. Ja, och översiktsplanen är ju som sagt digital och den finns att läsa. Det finns en länk till översiktsplanen på Kalmar kommuns hemsida under kalmar.se/ny-översiktsplan. Och jag ska ta mig till denna sida som ser ut så här. Och här finns då information om det pågående samrådet. Elena, vi ser inte den. Oj, oj, oj. Då får jag dela om. Ja, men det var bra att du sa till. Då delar vi en gång till här. Nu ska vi se. Det är med ljudet också. Nej. Så där, ser ni sidan? Jo. Bra. Ja. Och här finns information om det pågående samrådet. Här finns länken till översiktsplanen som jag kommer att klicka på med en liten stund. Och jag ska tala om att under den här samrådstiden så går det bra att ringa till oss på tisdagar och torsdagar och diskutera och ställa frågor. Vi ordnar ju de här... Förlåt? Ja. Under tiden här samrådstiden så ordnar vi också digitala möten eftersom vi nu är fortfarande inne i pandemin. Och vi håller 14 digitala möten och de har ni ju säkert hittat listan på här där ni också anmält er. Ja, och vi vill ju helst ha skriftliga synpunkter. Antingen så skickar man in dem direkt via den digitala plattformen som jag ska visa. Eller också så kan ni då mejla till översiktsplanet@kalmar.se här. Mejla in era synpunkter kring förslaget. Jag tänker sedan visa er en film som vi har tagit fram inför samrådet som visualiserar tankarna eller visionen kring översiktsplanen. Och jag ska prova och klicka här så ska vi se om det fungerar. Eller också... Han har bröd där inne. Då ska vi se. Ska jag dela här? Det är någon som har sin mikrofon på. Ja, nu stängdes den. Där har vi den. Så. Då trycker jag på play här. Den är 2 minuter. Knappt 2 minuter. Mm.
Ja, det var filmen. Då ska jag ta mig tillbaka till hemsidan, kommunens hemsida och till den länken så att vi kommer vidare till översiktsplanen. Då klickar jag där. Och så här ser den digitala översiktsplanen ut. Det är en uppbyggd ungefär som en hemsida med rubriker i den här blå toppmenyn. Och under var och en av de här rubrikerna så finns det då rullmenyer där man går vidare till olika avsnitt i översiktsplanen. Jag önskar att det hade gått att lyfta fram tre utav de här rubrikerna särskilt. Och det är så utvecklar vi Kalmar, mark, vatten och bebyggelseutveckling och ställningstagande. För det är de här tre rubrikerna som är förslaget. Och det kommer vi säkert kunna ordna när vi har det färdiga förslaget i december 2022. Ja, på den här sidan man kan också skriva ut avsnitt för avsnitt kan man skriva ut genom att trycka här nere i högra hörnet. Här kan man också lämna sina synpunkter i formuläret. Där fyller man i och sen kan man också lägga fast en markör om det är något specifikt område eller någonstans då man har en särskild synpunkt. Annars när det gäller översiktsplanen. Så i den första rubriken här under inledning, här kan man allra längst ner så står det läsanvisning. Här finns då en liten film på 2 minuter som redovisar de olika rubrikernas innebörd och förklarar och hur man navigerar och hittar. Så den rekommenderar jag verkligen att ni tittar vidare på. Och här finns också en sammanfattning om man inte orkar ta sig igenom alla de här 500 sidorna som översiktsplanen består av. Så här kan man läsa vidare om det. Jag går vidare till den rubriken som heter Kalmar växer. Och här finns förutsättningarna inför arbetet då sammanfattade. Bland annat så finns den här rapporten efter den medborgardialogen som vi gjorde då sommaren 2019. Här finns en rapport som sammanfattar resultatet av den enkäten och en sammanfattning också som man kan titta vidare på. Här kan man också läsa om förutsättningarna. Vi ska ta fram en plan som ska sträcka sig 15 till 30 år i tiden. Och hur kommer den tiden att se ut? Det här är inte så lätt. Vi hade ju till exempel aldrig kunnat förutse att det skulle komma en pandemi här för lite drygt ett och ett halvt år sedan. Och vad det har inneburit för oss, alltså vilka konsekvenser och kanske också vissa möjligheter det har gett. Så det är inte så lätt att ta fram en plan för framtiden. Men vi har tagit fram en så kallad omvärldsanalys. För att försöka identifiera vilka ett antal olika faktorer som kan komma och påverka framtiden i Kalmar. Och några av dem handlar om en fortsatt globalisering, konsekvenserna av ett varmare klimat, havsnivåhöjningar bland annat. Digitaliseringen som förändrar vardagen och det kan vi ju verkligen se efter det här gångna året vad som har hänt på mycket kort tid. Nödvändig energiomställning, demografin som skapar nya utmaningar, vi blir allt äldre och lever allt längre och vi går ju mot en ökad komplexitet. Och här kan man läsa vidare i den här omvärldsanalysen som har tagits fram. Ja, det har ju hänt mycket i Kalmar sedan den förra översiktsplanen togs 2013. Befolkningen har vuxit med ungefär 1000 personer per år de senaste 10 åren. Vi var här för några veckor sedan 600 personer. Och när det gäller arbetstillfällen så har de också ökat de senaste 5-6 åren med ungefär lika många 1000 per år. Vi har fått ett helt nytt stadsintegrerat universitet i centrala Kalmar. Och det har hänt mycket, mycket mer. Och ambitionen är ju att kommunen ska kunna fortsätta att växa och utvecklas, men på ett hållbart sätt. Och översiktsplanen ska ju skapa de fysiska förutsättningarna som behövs för att göra det möjligt.
Och det handlar ju mycket om att ta tillvara kommunens styrkor, till exempel det fantastiska kustläget och våra vackra miljöer, kulturmiljöer, naturmiljöer. Det handlar ju också om att det finns ett intresse för bostadsbyggande och att det är någonting som vi ska bygga vidare på. När det gäller kommunen så har vi nära till stad, mellan stad och landsbygd. Generellt sett så är utbildningsnivån hög i kommunen. Det finns en stor branschbredd. Vi har gott om gröna näringar och det pågår ett offensivt miljöarbete. Men vi måste ju också kunna möta utmaningarna vi står inför. Alltså hur bibehåller vi de här värdena, den värdefulla naturen? Hur tar vi hand om vårt vatten, vår kust och de kulturhistoriska miljöer som vi har? Och hur kan vi stärka och utveckla infrastrukturen på ett hållbart och klimatsmart sätt? Ja, hur hanterar vi det varmare klimatet och hur kan kommunen växa med eventuellt stigande havsnivåhöjningar och så vidare. Och då går jag vidare till den rubrik som handlar om målen, och det här är ju grunden och utgångspunkten. Det här är ju visionen. Så här ska Kalmar utvecklas under de kommande 15-30 åren. Och den visionen är ju, tillsammans gör vi ett Kalmar för alla ännu bättre. Och sen har vi 5 prioriterade inriktningsmål som arbetats fram. Och den första här handlar ju om livskvalitet. Att Kalmar kommun ska vara en kommun med hög livskvalitet. Det är just den här kombinationen av den stora kommunens möjlighet och den lilla kommunens skärm som ger den möjligheten till tillgänglighet, mångfald och öppenhet att kunna växa upp, bo och åldras i. Och det är unika Kalmar. Och det handlar ju om att vi tar utgångspunkt i den unika historien som finns. Ett hållbart Kalmar som ligger i framkant med miljö- och klimatarbetet. Det ska vara enkelt att bo, leva och verka miljö- och klimatsmart i Kalmar kommun. Kalmar som motor för utvecklingen i Kalmarsundsregionen, och det handlar om ett viktigt samarbete över kommungränserna som ska bidra till att stärka en gemensam arbetsmarknad, en robust infrastruktur och en besöksnäring. Och det sista målet, 3 residensstäder tillsammans för en stark sydostregion. Och det handlar ju om det gemensamma engagemanget mellan länen och residensstäderna Kalmar, Karlskrona och Växjö. Just för att stärka infrastruktur, arbetstillfällen och tjänster. Och det bidrar till att stärka utvecklingen i hela sydöstra Sverige. Då går vi vidare till själva förslaget. Så utvecklar vi Kalmar, som är de övergripande strategierna. Och då ska jag lämna över till min kollega Karina, som ska berätta vidare om det. Precis, då ser ni här plattformen fortfarande, hoppas jag. Ja. Och jag ska berätta då om hela översiktsplanens förslaget och hur kan man få alla informationen om detta. Och som Elena sa, då om vi kollar på toppmenu här så finns de 3 rubriker här. Så utvecklar vi Kalmar, markvatten och bebyggelseutveckling och ställningstagande. Och det är de som utgör hela förslaget. Om vi tar oss in på så utvecklar vi Kalmar, så har vi översiktsplanens utvecklingsstrategi som visar hur de övergripande strukturer för bebyggelse, natur, friluftsliv och kommunikationen ska utvecklas långsiktigt i kommunen. Utvecklingsstrategi ska omsättas och verka på flera olika nivåer inom regionen, inom kommunen och inom staden. Den första nivån här under utvecklingsstrategi, det är Kalmar i regionen och omvärlden. Och det handlar mycket om att stärka Kalmar som regional och internationell knutpunkt. Det handlar mycket om att förbättra kommunikationen mot omvärlden och så vidare. Andra nivå, kommunens tätorter och landsbygd, handlar om att skapa förutsättningar för tillväxt, inte bara i staden eller tätorterna, men i hela kommunen. Att hela kommunen ska ha möjlighet till att utvecklas.
Det handlar till exempel om att boendemiljöer i tätorterna, landsbygden och staden, de är en viktig komplement till varandra. Att natur, vatten och friluftslivsområden ska värnas och utvecklas utifrån sina specifika förutsättningar i hela kommunen, med mera. Sist har vi den här nivån, Kalmar stad. Och Kalmar stad, här det handlar mycket om att staden ska växa inifrån och ut mot de stadsnära tätorterna, Rinkaby, Homs, Medmi och Lindsdal, genom bebyggelse men också genom stråk. Det kan vara gröna stråk eller kollektivtrafik i starka stråk. Det handlar mycket om att öka närhet och tillgänglighet i staden, att minska avstånden på vardagar och minska transportbehovet, att fler människor kan bo nära arbetsplatser, handel, rekreationsområden och så vidare. Den här nivån handlar också om att stärka de blå och gröna strukturerna som finns i staden idag, att stärka kuststaden Kalmar, att ta tillvara på närheten som alla har till kusten i staden, att staden ska utvecklas med utgångspunkt från 4 fördjupningsområden. Det är friluftsstaden, norra kuststaden, innerstaden och skärgårdsstaden. Och genom att utveckla dessa områden utifrån deras unika förutsättningar kan identitet i varje område stärkas och mer värden skapas, både inom varje område men också hela i staden. Och målet med den här är också att skapa kopplingar genom stadens olika delar och också att överbrygga barriärerna som finns mellan stadsdelar. Sist under den här nivån har vi innerstaden ska växa och utvecklas. Den ska göra det genom, den ska växa till ett större geografiskt område genom omvandling till exempel av gamla industriområdet, men också genom viss komplettering och omgestaltning av den urbana miljön i innerstaden då. Så har vi utvecklingsstrategi. Om vi kollar på den andra rubrik som finns här, mark, vatten och bebyggelseutveckling. Här visas förslaget uppdelat på olika geografiska områden. Till exempel här kan man läsa hur varje specifikt tätorterna ska utvecklas eller hur landsbygden ska utvecklas eller plats för näringsliv. Vi kan också se hur Kalmar stad ska utvecklas. Men först har vi den här rubrik. Bebyggelseutveckling i Kalmar kommun 2035-2050. Och här beskrivs hur de övergripande strukturer för bebyggelse då ska utvecklas i kommunen. Om vi kollar lite här liksom under den här rubrik, då ser vi att översiktsplanen möjliggör en utveckling utifrån den höga utvecklingstakt som kommunen har haft, som Elena nämnde. Och den möjliggörs för cirka 15 000 nya bostäder i kommunen och 11 500 i staden. Men det beror på olika faktorer som täthetsgrad, vilken förutredas i detaljplaneringsarbetet då. Och det är viktigt att förstärka här att översiktsplanen möjliggör vad som sen måste provas för lämplighet i den detaljplaneringsprocessen då. Den utveckling som föreslås i översiktsplanen handlar inte bara om bostäder. Det handlar om att ta hänsyn till det behovet av grönområden, av platser för arbetsplatser, samhällsservice till exempel i skolor och så vidare. Sist under den här rubriken då har vi en utbyggnadsstrategi. Och den utbyggnadsstrategi ska genomsyra hela bebyggelseutveckling i kommunen. Det handlar om 5 principer för att uppnå en hållbar bebyggelseutveckling som man ska ta hänsyn till när man byggs i kommunen då. Det är att koppla genom starka stråk. Det kan vara gröna stråk som kopplas ihop med varandra eller starka kollektivtrafikstråk som kopplar ihop olika områden i kommunen och så vidare. Att koncentrera och blanda olika aktiviteter och funktioner, till exempel för att skapa närhet på vardagar eller minska transportbehovet och rörelse men också öka tryggheten i den offentliga miljön. Att utgå från platsens unika värden, kulturhistoriska värden, naturvärden med mera. Helhetssyn och samverkan.
så att prioriteringar och investeringar kan göras på ett samordnat, strategiskt och målinriktat sätt. Och att alltid anpassa till ett förändrat klimat. Så, om vi tar oss under samma rubrik här, mark, vatten och bebyggelseutveckling till Kalmar stad. Då kan vi kolla lite mer detaljerat hur Kalmar stad ska utvecklas då. Hur förslaget ser ut för Kalmar stad. Och för det första har vi alltid för varje geografisk område en beskrivning av en framtidsvision för området. Till exempel här att Kalmar stad ska upplevas som en trygg och tillgänglig stad där livskvalitet är hög. Det beskrivs att också det finns en lite mer detaljerad framtidsvisionsbeskrivning. Som beskriver också att Kalmar stad föreslås utvecklas genom komplettering. Med hänsyn tagen till omgivande bebyggelse och kulturhistoriska värden samt grön och blå områdena i staden. Genom förädling och det kan handla om tillskott av blandade funktioner eller utveckling av en stråk eller allmänna platser eller ökad tillgänglighet till vatten med mera. Förädling bidrar till att stadens kvalitet och höga värden som redan finns idag lyfts fram och förstärks ännu mer. Och att staden föreslås utvecklas genom omvandling. Omvandling av centralt belägna industriområden eller andra områden som har idag en ensidig användning till blandad stad med många funktioner. Och så kan staden växa inifrån och ut som sagt på ett hållbart sätt utan att naturmark behöver tas i anspråk. Samtidigt som närhet på vardagar ökar. Det finns också här en beskrivning av hur Kalmar stad ska utvecklas till en sammanhållen stad genom utveckling av starka stråk och noder, i starka kollektivtrafikstråk, genom utveckling av de fyra fördjupningsområden som vi gick igenom tidigare då. Friluftsstaden, norra kuststaden, innerstaden, skärgårdsstaden. Och sen har vi en detaljerad beskrivning av förslaget för de olika fördjupningsområden här. Så till exempel om vi klickar på innerstaden, då har vi också alltid en framtidsvision då för den områden vi kollar på. Så till exempel innerstaden, det handlar mycket om att det ska finnas en bra blandning. Att det är en modern stadsliv i en unik historisk kulturmiljö omgiven av vattnet. Att här det är nära, att det finns allt inom gång- och cykelavstånd, kultur, butiker, trevliga promenadstråk, arbete, vattenaktivitet och så vidare. Sen har vi alltid också en detaljerad beskrivning av utvecklingsriktning för detta område då. Och så har vi här, kan man se, olika punkter då som ger en utvecklingsriktning för områden vi kollar på. Och speciellt för innerstadens utvecklingsriktning är omvandling av gamla industriområdet till ett modernt och blandat stadsdel med ett nytt kompletterande stationsområde. Och omvandling av gamla industriområden utgör en stor del av det som föreslås utvecklas i hela kommunen. En utveckling av gamla industriområden skapar förutsättningar inte bara för flera tusen nya bostäder men också för arbetsplatser, service, mötesplatser och även nya parkytor i ett strategiskt centralt läge i staden. Här illustreras lite områdens potential jämfört med andra omvandlingsprojekt i hela staden, Kalmar stad, men också en jämförelse med andra omvandlingsprojekt i andra kommuner. Vi har lite här. Det finns också en beskrivning av den utbyggnadspotential för varje områden. Här för innerstaden det handlar om cirka något mellan 5 000 till 10 000 nya bostäder. Och det beror helt på hur utvecklingen av gamla industriområdet kommer att bli, som sagt. Sist beskrivs alltid de största utmaningar som finns i utvecklingen av området. Och det är samma upplägg för att beskriva hur de andra fördjupningsområdena i staden och tätorterna också ska utvecklas. Vi har till exempel friluftsstaden. Det handlar mycket om kopplingen då mellan Kläckeberga kulturmiljö mot Värsnäs naturområden då.
Vi har norra kuststaden från Hansa City till vattnet, till Norrlidsbadet och så vidare. Skärgårdsstaden, skärgård i stadens västerläge, kopplingen mellan Stens- och skärgårdsparken och tillgängligheten då i området. Så kan vi kolla alla andra områdena då som man är intresserad på. Om vi kollar tillbaka till de här förslaget, de tre rubriker, då har vi också ställningstagande. Och här är det ganska intressant, för här kan man läsa förslaget utifrån olika tema. Så man kan kolla på vilken tema man är mest intresserad av och se hur den tema ska utvecklas. Så till exempel hur kulturmiljö i Kalmar kommun föreslås utvecklas, eller bostäder och samhällsservice till exempel. Här det finns alltid en generell beskrivning igen av vad det betyder, bostäder och samhällsservice, hur den ska utvecklas. Det finns generella ställningstagande, här kan man se specifikt hur den utveckling kan ske då. Och här vi har till exempel att kommunen ska ha en god planberedskap för att säkerställa detaljplan långt och byggklar mark för bostäder och samhällsservice. Att kommunen ska eftersträvas ett brett utbud av bostadstyper, upplåtelseformer och boendemiljö som passar alla människors olika behov då. Vi har alltid specifika ställningstagande och under bostäder och samhällsservice. Vi har till exempel hur skolor, kultur och fritid ska utvecklas i kommunen. Eller hur en god bebyggd miljö för alla ska utvecklas. Och så det är samma upplägg för alla tema här som man kan läsa lite mer om. Så det finns de tre rubriker och de tre rubriker som utgör förslaget, de kokas ner till den här mark- och vattenanvändningskarta. Och markanvändningskarta, det är den fysiska förslag då. Och här kan man till exempel se att kartan täcker hela kommunen. Det tar lite tid bara, nu kom den. Varje färg och varje symbol betyder någonting. De har en specifik betydelse. Och det finns här till vänster en teckenförklaring så att vi kan kolla på vad de betyder, varje färg, varje symbol då. Om vi zoomar in i Kalmar stad här, det är intressant att se att det finns några, vi får se, det tar bara en liten sekund här. Då så, här kan vi se dem. Det finns några sträckade områden som visar på att översiktsplanen föreslår en möjlig utveckling då. Och det kan vara en utveckling av till exempel här den grå sträckade områden, en utveckling på verksamhetsområden. Eller den gröna områden här som är sträckade, en utveckling för gröna områden, utveckling för natur och rekreation till exempel. Eller bostäder och samhällsservice, de här orange sträckade områdena och så vidare. Vi har här till exempel också några sträckade svarta linjen som handlar om att en utredningsområden finns här. Och det är en interaktiv karta. Så vill man veta mer om ett specifikt område så kan man bara klicka på, jag tar den här som exempel. Om vi klickar på den så kommer upp en generell beskrivning då för till exempel utvecklingsområden för bostäder och samhällsservice. Så kan man läsa vad det betyder generellt. Men finns också för de utvecklingsområden, alla av dem, det finns en specifik information. Och här kan man läsa specifikt vad som föreslås sker på den yta man har pekat på. Och då är det så man navigerar i hela kartan och hur man kan läsa ut förslaget. Och då lämnar jag ordet till Elena. Ja, och jag lämnar ordet vidare till Robert Dahlström som är chef på mobilitetsenheten som ska lite kort prata färdmedelsfördelning. Och jag ska se, då ska jag dela översiktsplanen här igen och då går jag till ställningstagande om mobilitet. Varsågod, ja. Robert. Tackar Lena. Då är det så att vi har satt upp en målsättning i den här ÖP:n när det gäller vår färdmedelsfördelning. Det här är ett sånt mått vi använder för att
jämföra städer emellan och ta en liten barometer på hur det ser ut i den egna staden så att säga. Färdmedelsfördelningen är alltså ett mått då som visar på hur förflyttningen eller mobiliteten av människor och tjänster sker i en stad, personförflyttningar. Och där ser vi 2019 en faktisk siffra där 43% sker med hållbara transportslag eller aktiv mobilitet då, gång, cykel och kollektivtrafik, respektive 57% för bilen. Vi har en ganska så strikt prognosstyrd verksamhet där vi ser ett fortsatt kraftigt tilltagande fordonsinnehav som gör att ytan inte kommer att räcka till. Vi har inte plats att fortsätta göra våra personförflyttningar under de här förutsättningarna. Och framförallt om vi tittar mot 2035 så måste det ske en radikal förändring i vårt sätt att förflytta oss i den urbana miljön. Och anledningen till att det är så angeläget är att vi måste förhindra att det blir trafikstockningar och förseningar och framkomlighetsbekymmer och sådär. Så att de som verkligen behöver komma ut på våra vägar och åka i staden ska få göra det. Men gemene man måste ha hittat ett smartare och bättre sätt att förflytta sig på. Så att målsättningen är att 60% ska ske med hållbara transportslag, företrädesvis gång, cykel och kollektivtrafik till 2035. Och 40% ska ske med bilen. Det är egentligen den enda målsättningen vi behöver när det gäller gods- och personförflyttsplanering. Våra kollektivtrafik med både bussar och tågen till och från staden och sånt där ingår i det här. Och trafiksystemet då med trafikplatser och infartsleder och sånt där påverkas naturligtvis starkt av det här. Vi kommer att behöva, för att klara av det här målet så kommer vi behöva utöka kollektivtrafikskapaciteten. Vi har för få stolar på vår kollektivtrafik idag. Jag vet att det här är prognosstyrt innan corona. Vi tror att se stora förändringar i och med coronan, men även om vi bakar in det så att säga, så tror jag att vi behöver hitta betydligt smartare sätt att förflytta stora grupper människor helt enkelt. Så där är målsättningen för mobilitetsenheten och trafikplaneringen i Kalmar. Tack så mycket. Jag tänker att jag ska också gå in lite grann på den rubriken här som handlar om ställningstagande för grönstruktur, mycket kort och visa. Här finns de sammanfattande ställningstagande om, som handlar om hur kommunens gröna strukturer, alltså natur- och rekreationsområde, ska utvecklas som man kan läsa om. Och det är ju så att Kalmar har ett varierat utbud när det gäller grönområde genom parker, kultur, naturområden och vattenrum. Och de här miljöerna ska bibehållas för att bevaras. De ska utvecklas för att stärka rekreation och för att man ska öka den biologiska mångfalden. För att man ska kunna hantera klimatförändringar, reglera lokalklimat och flera andra ekosystemtjänster när kommunen växer. Och när vi kompletterar med ny bebyggelse i staden och även när det gäller orterna så ökar ju betydelsen utav att den gröna strukturen är välplanerad, att den blir lättillgänglig, lätt att nå, men också att den håller en hög kvalitet. Och de ställningstagande som finns här under den här rubriken då, de syftar ju just till att förklara hur kommunens gröna strukturer ska hanteras och utvecklas i kommunen och i staden. Ja, lite snabbt ska jag också bara visa de här sista rubrikerna, hänsyn och värden, hållbarhetsbedömning och planeringsunderlag mycket kort då. Men under hänsyn och värden så finns det en karta som man kan bygga själv där man kan lägga på riksintressen till exempel eller andra allmänna intressen tillsammans med själva planförslaget. Och här finns texter också kring de olika riksintressena som vi har i vår kommun. Här finns också redovisat hur de olika riksintressena hanteras i översiktsplanen, vilket måste redovisas.
Här finns beskrivningar om strandskydd och LIS och hur avvägningar mellan olika allmänna intressen har gjorts i förslaget. Och de mellankommunala frågorna finns också beskrivna här, hur de avses hanteras i översiktsplanen. Sen när det gäller hållbarhetsbedömning så är det så att en översiktsplan anses alltid medföra en betydande miljöpåverkan. Och det betyder att man måste göra en så kallad miljökonsekvensbeskrivning på förslaget till översiktsplan eller förslaget till plan. Och vi har valt att göra en hållbarhetsbedömning som även innefattar de sociala och ekonomiska aspekterna. Och det är ju gjort utifrån på det förslaget till översiktsplan som finns. Och här kan man både läsa då om en sammanfattning av själva hållbarhetsbedömningen som är gjord och rapporten i sin helhet. Och sen den allra sista rubriken här som heter planeringsunderlag. Här är ju för den som vill fördjupa sig och läsa mer om hur har vi kommit fram till det här förslaget. Här finns bakgrundsfakta och mycket material. Under fakta och befolkning till exempel så går det att gå in då på de kommunens olika delar. Här kan man hitta väldigt mycket statistik. Här kan man hitta ortsanalyser som är gjorda sen. De flesta av de här ortsanalyserna då är ju framtagna för 2 år sedan ungefär. Så här finns väldigt mycket information. Och nu sätter jag punkt. Nu har vi så där 35 minuter på oss ungefär, tänker jag. Eller ni har det på för att ställa frågor, så ska vi göra vårt allra bästa för att kunna svara på dem. Så att då tänkte jag lämna över till dig Robert igen här, om du kan försöka moderera lite, för att vi, när ni har frågor som ni vill ställa så kan ni antingen göra det genom att skriva i chatten, i chattfönstret, skriv era frågor där, eller också så kan ni räcka upp handen. Det finns en sån funktion i den här Teams där man kan trycka på en knapp. Eller så kan man bara vifta med handen, så tror jag Robert ser det också. Och sen får du försöka fördela ordet här, Robert. Ja, tackar. Vifta med handen kräver ju, som ni förstår, att kameran är påslagen, annars får jag det jobbigt. Men vi har ju ett dilemma här med att vi väldigt gärna vill ha kommunikationen med er, men tiden är begränsad. Så det finns ytterligare en möjlighet också som jag vill informera om. Vi kommer, om det blir för långdragna diskussioner, kommer vi få bryta av praktiska orsaker. Men det betyder inte att frågan är glömd eller så, utan det går bra att komma tillbaka till våra tjänstemän som sitter i telefonsluss varje tisdag och torsdag fram till 31 juli. Där man har betydligt bättre tid att ta sin fråga kanske i detalj. Så tisdagar mellan 10 och 13 respektive torsdagar 14 till 17 fram till sist juli. Går det bra att ringa in på 0480 då, 45 03 79. Och då får man prata med någon som är vass på våran ÖP och kan lotsa rätt i orientering eller vad det nu kan vara. Så den möjligheten finns också. Men med detta sagt så tänker jag att vi börjar med frågor. Måste ändå visa deltagare för att se vilka det är som räcker upp handen. Jag har en första hand därifrån, Rolf Bertilsson, välkommen. Jag har en teknisk fråga och undrar om de här kvällarna spelas in så att man kan gå in efteråt och titta på dem. Ja, det skulle jag ju naturligtvis ha sagt inledningsvis. De spelas in och de läggs upp efterhand. De ligger på den här hemsidan som jag visade tidigare. Jag ska gå tillbaka här, nu ska vi se. Här ligger de inspelade sedan tidigare möten som vi har haft. Nu ska vi se om jag hittar här. Tidigare möten, se inspelade möten här, så på, om man klickar på den länken så läggs de upp där. Okay. Det kan man göra, ja. Tack så mycket. Ja. Och så får jag be att man försöker komma ihåg att ta ner handen också, man får trycka en gång till på den här handen så, ja. Så blir det lättare. Ja. Men jag har ingen mer fråga just nu. Oj. Åsa, jag har tyvärr inget efternamn på dig. Det står Åsa Gäst. Du var först, så välkommen in. Tack så mycket.
Ja, jag for in och ut här i början så att det blev inte så mycket fix med namnet. Jo, jag undrar över det här stråket som går från friluftsstaden genom Ljusstaden och sen centralt i Norrliden och sen bort till Berga centrum. Jag tror du, är det här stråket du menar, den här ja. Bilen här? Ja, det vill jag gärna veta lite mer om. Ja, nej men det förstår jag. Och egentligen, det betyder då i kartan, den är ungefärligt dragen. För det pågår en utredning här kring ett utredningsområde då för en ny vägkoppling. Åtminstone när det gäller härifrån Norrliden centrum och upp till friluftsstaden. Upp till Snurrumområdet. Och en busskarta. Nu måste jag faktiskt fråga dig Robert här, men det stämmer väl att det är en busskarta det är frågan om när det gäller den södra delen av den här sträckningen. Och det är ju då ett utredningsarbete som pågår här och därför är den ju väldigt generellt dragen så. Men ja. Robert, du kanske kan komplettera lite här. Ja, det är en utredning vi gör för att kollektivtrafikförsörja bad- och friskvårdsanläggningen och Snurrum med Kalmar centrum. Så det är en helt ny linje och det här sträckade området, det är tre stycken delmoment som idag inte finns i så fall. Som vi tittar på att lägga till tre små stumpar för att koppla ihop med befintligt vägnät. Och de tilläggen består av en vanlig bilgata så att säga längst i norr. En bussgata någonstans där i mitten i böjen och slutligen nere vid Berga centrum, en koppling där. Så att det är så utredningsarbetet ser ut. Vi förväntar oss ett beslut på den frågan någon gång till hösten kanske. Ja, det låter ju intressant. Sen undrar jag över det här RBT-linjen också. BRT-linjen, ja. BRT, ja. Ja. Blandar ihop det. Som ska tänkt då längs med Norra vägen, ja. Vilket jag tycker ser väldigt positivt och vettigt ut, men jag undrar om det finns anledning att oroa sig för att områden som inte ligger längs med den matarlinjen kommer få mindre busstrafik, att man liksom kommer koncentrera det längs den här matarlinjen. Jag kan väl ta den, Elena, också då. Ja, det är jättebra om du gör det. Ja. Som jag förklarade tidigare med färdmedelsfördelningen, att vi bör nå 60-40-fördelning till 2035. Det gör att vi måste bygga ut kapaciteten i vår kollektivtrafik ganska så omfattande. Och BRT är helt enkelt, man brukar säga, tänk spårvagn fast på gummihjul. Det är en helt annan typ av bussfordon som är tänkt att trafikera då Norra vägen, så att det blir en avsevärd kapacitetsökning längs den sträckningen, men den påverkar inte på något sätt egentligen övriga stomlinjer eller övrigt kollektivtrafiksystem in i staden, utan det här är ett tillägg, tänkt som ett tillägg på det befintliga systemet. Ett sånt här fordon kan, lite beroende på vilket man köper in, men 100-150 passagerare per avgång kan de klara av där. Där vi idag på Norra vägen har 5 minuters intervaller i trafiken och det finns ändå inte platser på bussarna. Så att vi behöver en ganska radikal kapacitetsutbyggnad av bussplatser där. Så det utreder vi i slutfasen i ett utredningsarbete för att komma fram till ett beslutsunderlag för politiken någon gång nästa år. Mm. Ja, men det var allt jag hade om trafik. Tack. Tack så mycket. Nu har vi först i tur Lotta Valmino. Jag skrev en liten fråga i chatten, men jag vill bara få ett litet förtydligande. Jag tycker att det här är en fantastisk plan och det är ju ett jättebra tillfälle för alla medborgare nu att faktiskt få lite stöd och hjälp hur man ska tolka den. Men det är ju mycket information som man inte riktigt alltid förstår. Och jag har fått den här frågan från andra som inte kunde vara med idag. Just vad den här ringen runt Ängö, Varvsholmen faktiskt betyder. För det är ju inte sträckat så att det ska inte byggas några bostäder. Men vad är det man tänker? Och nu att det ska vara ett utredningsområde. Jag fick ju här i chatten då att det handlar om sjövillor, badbryggor och så vidare.
Men kan ni nämna någonting lite hur man tänker att det här ska tillkomma? En övergripande utvecklingsstrategi när det gäller översiktsplanen och staden så är det ju att utveckla kuststaden Kalmar. Alltså egentligen hela kommunen. Vi har ju en kustkommun och oavsett var man bor så är det väldigt nära till kusten. Och när det gäller just staden så är det inte mycket mer än 2 kilometer oavsett var man bor i Kalmar. Men den här upplevelsen har man kanske inte riktigt på grund av de barriärerna i form av järnväg, E22 och de vägarna som är i staden. Så att det är en av de övergripande strategierna och de här cirklarna i det här fallet då handlar om, vi kallar det för stadsutveckling helt enkelt. Och det är ju områden som man behöver utreda vidare och de ska utvecklas så att kust och stad samspelar och bidrar till en upplevelserik stadsmiljö står det här. Och möjligheten att utveckla till exempel sjövillor, badbryggor, båtplatser samt att stärka allmänna stråk och platser just i kustnära miljöer är det i det här fallet då som ska utredas. Var det ett svar, Lotta? Ja, men det tycker jag absolut. Mm. Tack. Jag får be bara Åsa att om du inte har någon mer fråga så kan du bara ta ner handen så blir det lite lättare för mig. Och så har jag varit igång och pratat. Jag har flera frågor på chatten, men först tror jag det var Torgny Skaretego och därefter Rolf. Därefter går jag till chattfrågorna. Hej, jag heter Torgny och jag är ordförande i BRF Rimsmedlen vid Berga Centrum. Och jag blir väldigt nyfiken på det här med den här reseplatsen som vi hamnar där uppe. Och sen hur man tänker kring de här grönområdena som ligger i närheten av Berga centrum. Hur man stadsutvecklar och bibehåller liksom den, enligt min upplevelse, sköna känslan av att inte bo i väldigt tätt så att säga med bebyggelsen. Jag är lite rädd för den. Ja, jag vet inte, jag kan försöka svara lite på grönstrukturfrågorna. Sen tror jag att Thomas Buren som är med här kan hjälpa mig lite grann. Men jag vill bara förklara markanvändningskartan så är det ju så att i förslaget till översiktsplan så finns det ju då olika gröna färger här som pekas ut i kartan. Och det betyder att det är värdefulla större grönområden som ska bibehållas. Och är de dessutom skrafferade så ska de utvecklas då i första hand kanske när det gäller rekreation. Men den här orangea ytan som betyder då bostäder och samhällsservice, det betyder inte att det enbart ska vara bostäder eller byggnader där. Utan de områdena ska också innehålla gröna stråk eller parker, gröna miljöer. Men annars när det gäller kartan, de större ytorna, det är då större värdefulla områden. Men även i den orangea ytorna så finns det ju grönområden. Jag vet inte, Thomas, vill du flika in någonting där? Nu är ju inte Thomas med utan det är jag istället. Och förlåt. Sandra. Nej, men det gör inget. Förlåt mig. Nej, men det här, ja. Nej, men ja. Vi har ju inte riktigt påbörjat det här med grön. Nej, jag ska nog inte, jag har inget att tillägga. Förlåt. Jag skulle kunna tillägga lite där kring Berga centrum. Så, ja. För där pågår det ju faktiskt ett detaljplanarbete som är påbörjat. Om man säger mellan Berga centrum och vägen. Och det är ju delvis grönyta, gräsmatta. Och då det området där den gamla macken låg så att säga. Så det är ju, de ytorna tittar man ju på idag så att säga för ny bebyggelse. Men det är inte kommit så långt nu att det kommer ju sen gå ut på samråd då till er i föreningarna i närheten och så då. Så att, och jag misstänker att det har varit någon form av dialoger tidigare också. Jag är mest orolig liksom över att man bygger för tätt och inte anpassar till resterande bebyggelse. Men översiktsplanen förstår jag liksom genom att man måste utveckla staden och ta. Men man ska ta rätt ytor på rätt sätt så att säga. Det är mest det jag vill liksom, tänka på. Ja, men absolut. Och det tittar vi ju på i senare skede, detaljplaneskedet. Så där väger man ju mer liksom hur
vad och hur, så att säga. Så att det är ju alltid avvägningar av i de frågorna, så att säga. Ja, ja, ja. Men det här med trafiklösningen som jag var inne lite på förut, den ungefärliga röda linjen, den berörde ju också Berga centrum, hur man tänker sig med cykeltrafik, busstrafik, kollektivtrafik allmänt utanför Berga centrum då, så knutpunkt. Ja, det blir ju viktigt, en viktig knutpunkt faktiskt där. Vi tittar på det här, den här schematiska boomerangen som går in där, så blir det ju en bytespunkt också, där man kanske från vissa delar behöver byta buss till en BRT kanske i framtiden för att snabbast och enklast ta sig till, in till centrum, så att säga. Så att det är ju en viktig plats för... Typ cykelgarage och elcykelladdning och den typen av struktur kanske? Det är inte alls omöjligt. Men ja, det är svårt att säga. Nej, det är om idag naturligtvis. Men det kan ju bli en sån om liten hubb. Okej. Och då vill jag gärna flika in att kom gärna med den typen av synpunkter. Alltså skicka gärna in det till oss i översiktsplanen. Det är ju... Mm. Mm, ja, men jag vill ju se lite hur ni hade tänkt och så vidare. Jag studerar det närmare, så får jag återkomma skriftligen som jag önskar. Ja. Men det är som Elena gick, om man klickar det då, det är centrumutveckling och då man kan läsa lite mer av precis. Ja. Ja, men jag ska läsa på det. Tack så mycket. Tack. Stort tack, Torgny. Jag får be dig ta ner handen också, så blir mitt liv lite lättare. Tack. Rolf, varsågod. Rolf Bertelsson. Två stycken frågor har jag. Nummer ett är att när översiktsplanen kom ut alldeles i början, så var Barlastholmen och Finngrundet i Kalmar hamn gulmarkerade, vilket betyder att området ska användas bland annat för bostäder. Kommer den gulmarkeringen att finnas kvar när den här diskussionen är färdig? Då tittar jag. Jag förflyttar kartan så att vi ser Barlastholmen och hamnområdet här. Och när det gäller utveckling av hamnen då, så det som är skrafferat här betyder ju då att det är en utveckling föreslagen för just hamnområdet. Och jag antar att det är det här området du avser just på Barlastholmen som betyder då omvandling till blandad stadsbebyggelse. Och det kanske är lite, för det blandad stadsbebyggelse behöver inte innebära att det ska bli bostäder, och i det här fallet så blir det nog svårt att få till bostäder så pass nära hamnen, utan det handlar ju om andra typer av byggnader som hör till stadsbebyggelse. Bland annat så har vi hotell här, och det kan ju vara kontorsbyggnader och det arbetas ju också med ett P-hus till exempel. Så i det här fallet så handlar det ju inte specifikt om bostäder i den delen här. Okej. Nej. Någonstans i planen när det gäller Skäggenäs så står det att det ska byggas 270 nya bostäder mellan Rockneby och Revsudden. Ser jag lätt i planen var de här 270 bostäderna är tänkta att bli? Alltså, då vill jag också poängtera att det är ju en väldigt grov uppskattning. Och det här är ju vad översiktsplanen föreslår som möjligt eller lämpligt kanske att utreda vidare. Så det är ju egentligen först i nästa steg när man tar fram detaljplanen som man ser vad det verkligen kan, vad det kan mynna ut i, vad det kan bli. Så det är ju en väldigt, väldigt grov uppskattning ska jag säga. Men 270 bostäder, då är ju det totalt då mellan, alltså i det som föreslås i Rockneby. Några ytor då som pekas ut när det gäller även Revsudden och Drag här. Okay. Men det beror ju helt och hållet på vilken typ av bebyggelse som man vill utveckla, hur tätt och hur högt och så vidare. Finns det en långsiktig plan att bygga ihop Drag med Rockneby? Ja, men det var ju en väldigt intressant fråga. Och
det kan man väl ändå säga att det gör. Det ser man ju också successivt att det växer samman. Och det vi pekar ut här som går i den riktningen, det är ju ett regionalt cykelstråk som ska, alltså, stärka kopplingen just mellan Rockneby och Skäggenäshalvön, Revsudden. Och det föreslås ju också både områden för verksamhetsområden närmast E22, men också utvecklingsområden när det gäller bostäder här på ömse sidor, så att säga. Okej, tack så mycket. Jag tar bort min hand. Ja. Toppen, tack Rolf. Då har vi ett exempel på lite innovation. Det blir lite roliga namn eftersom jag inte ser. Ni har skrivit in olika. David Rad har räckt upp handen manuellt i chatten. Det funkar ju alldeles utmärkt. Så varsågod David. Ja, hejsan, hejsan. Jag ska försöka få tag på lite bättre täckning här. Jag ber så mycket om ursäkt. Jo, det är ett helt ansikte som man har framför sig, har jag tänkt sig. Jo, men jag är lite för intresserad av hur man har tänkt att återskapa mycket av de grönytorna som man har tagit bort inne i stan. Man har ju liksom tagit bort lite träd och hygienskäl och lite bit för bit försvinner Montessori-skolan, lite vid Liljas och ja, det försvinner lite undan för undan. Och många moderna städer försöker återskapa grönytor på alla sätt som går. Det är väldigt, väldigt stora kostnader just för att ta vara på den mentala hälsan och öka välbefinnandet i stadsmiljö, som är väldigt viktigt. Absolut. Och där skulle jag jättegärna tydligare svar på hur man kommer att återskapa de grönområdena som man har nu byggt bort. Det vore intressant att lyssna på. Ja, det som jag skulle vilja referera till är ju ett förslag här kring utveckling av gamla industriområdet då. De här skrafferade ytorna och den här spräckade svarta ytan som handlar om utveckling, omvandling av ett gammalt industriområde. Och i detta området så saknas det ju i princip, finns nästan inga gröna ytor överhuvudtaget. Så det här, och det här är ju en väldigt stor utvecklingspotential när det gäller Kalmar stad och egentligen hela kommunen. Det nämndes ju tidigare om flera tusen nya arbetsplatser och tusentals nya bostäder, men också om att tillskapa nya grönstråk och att på så sätt kunna skapa kopplingar mellan olika områden i staden. Så det där är ju ett område där vi behöver titta vidare på hur man kan skapa nya grönytor som inte alls finns idag. Jag vet inte, Sandra, om du vill. Nej, men det jag tänker mer är ju att vi håller ju på, vi har ju fått låna pengar för att utföra en ekosystemtjänstanalys. Och det innefattar ju att liksom försöka skapa, ja, men där vi ser att det saknas ekosystemtjänster och där det måste återskapas. Och det har ju med grönytor och sådär att göra ofta. Så att det kommer nog, hur vi kommer återskapa dem vet vi inte, men vi kommer se lite tydligare var det behövs. Okej. Ja, det är jätteintressant. Nej, för att det nya området, till exempel Linnéuniversitetet, har ju en väldigt grå och betongaktig och hård yta. Och där så är det lite oklart vad som kommer att utvecklas. Där man just pratar om unga, studenter, mental hälsa, utveckling, välbefinnande, välmående. Och eftersom Agenda 2030, ett av de målen är ju så här, välbefinnande och ekosystem, så tycker jag att det är lite förvånande att man har byggt bort väldigt mycket grönområden. Till exempel Fredriksskans, och skapat mer sterila områden, eller mer sterilt i alla fall än vad det var innan. Så att det är därför jag inte riktigt har sett en plan för publik välmående och mental hälsa som lever upp till de förväntningar man har på en modern stad 2020. Ja, jag tänker just när du pratar Fredriksskans, så är det ju faktiskt så, förvisso så byggs det på en tidigare grön yta, men samtidigt så öppnas det ju också upp för allmänna stråk som kanske inte har varit tillgängliga på samma sätt. Så att det är ju inte så att man har tagit bort alla grönytor. Och det pågår ju också ett arbete med att ta fram just en ny grön strukturplan då.
Och det resultatet ska ju visa vilka områden det är som är viktiga att prioritera utifrån ett grönt perspektiv och flera andra faktorer också. Och vi har ju ändå ganska mycket grönytor, alltså om man tänker hela Kalmarsundsparken och vägen ut mot Stensö, och översiktsplanen föreslår ju också utvecklingen när det gäller att stärka koppling mellan Stensö och Skärgårdsparken till exempel. Och samma sak gäller ju norra Kalmar. Och det är jättebra. Mm. Det som man tittar mycket på, det är ju väldigt mycket hur folk rör sig i miljöerna. Mm. Vägen från och till arbetet. Man tittar mycket på heatmaps. Man tittar väldigt mycket på hur folk rör sig. För i det dagliga miljön så rör det ju väldigt statiskt. Fram och tillbaka till dagis, fram och tillbaka till jobbet, fram och tillbaka till hemmet. Och jag har inte sett några sådana. Förlåt, jag uppfattar inte riktigt din fråga. Alltså, du tittar ju... Ska du göra en djupare undersökning så tittar du på hur du rör dig i det dagliga livet och hur många som rör sig i det dagliga livet. Och sen så gör man ju, försöker man göra de stråken så gröna som möjligt, så man får ett större välmående när man rör sig i offentlig miljö. Och det är där som man har tagit bort de här små bitarna som bygger upp fasader och hindrar utsikt vägen från och in till stan till exempel på många ställen. Och det är där jag ifrågasätt om det har skett någon riktig utredning med hur man rör sig, hur man upplever stadsmiljön. Och hur man har förändrat utsikten på vägen in och ut med de stråken som vi har. Och jag har inte sett någon. Jag måste gå in här, för att det här, David, är väldigt intressanta frågor. Men vi måste göra den frågan rättvisa. Har du möjlighet att ringa in till den telefonslussen där jag angav nummer, så kan vi utveckla den här frågan. För jag tycker den förtjänar ett mer uttömmande svar. Men vi kommer att ha svårt av praktiska skäl att ta den till oss idag. Är det okej, David? Absolut. Ja, absolut. Jag kan jättegärna inkomma skriftligt till er e-mail. Ja, gör det. Och ring gärna oss också, som Robert sa. Absolut, tack så mycket. Tack. Då får jag läsa. Jag har fått frågor från Josefin Dahlgren i chatten. Och då läser jag frågorna. Det är jag som besvarar dem allihop, ser ut som här vi ska se. Planerna för flytt av tågstation. Hur ser de ut? Och då är det ju så att centralstationen i Kalmar står inför kapacitetsutmaningar på, låt säga, en 10-års sikt. Vi kommer inte att kunna ta emot alla de tågen och så stora tåg som vi kommer att få under nuvarande betingelser. Så någonting måste göras, men det är ju en statlig anläggning. Det är Trafikverket som ansvarar för den, så att vi för dialog med Trafikverket. Och vi har idag egentligen inga besked. Trafikverket har gjort en åtgärdsvalsstudie för kust till kustbanan, alltså från Göteborg till Karlskrona och Kalmar. Där pekar man ut behovet av att göra någonting, men mer än så har vi inte. Så att det är inte så mycket nytt där, men jag lovar att vi kommer att höra av oss när vi vet mera. Planerna för infrastrukturen gällande biltrafiken och stora infarterna är idag hårt trafikerade. Ja, hur ser planerna ut då? Ja, som jag sa också inledningsvis, färdmedelsfördelningen. Vi måste hitta möjligheter att förflytta oss på smartare sätt in i staden. Vi måste få till en omflyttning till mer yteffektiva transportslag. Det är inriktningen. Södra vägen, frågar Josefin också om, framförallt till hamnen som kommer få större och tyngre och fler fordon på den vägen. Det är en utmaning. Om vi tittar i sydväst, där så finns det ett skrafferat område som vi kallar för Södra länken. Det skulle vara ett sätt att avlasta trafiken in på Södra vägen. Då får man göra en åtskillnad vilka fordon som ska färdas på vilken väg och så vidare. Framförallt är det trafiken söderifrån och kanske kollektivtrafiken in till sjukhuset. Vi kan ta in via en Södra länk. Så den typen av lösningar tittar vi på. Men vi ska komma ihåg att vi ligger nära kapacitetstak på både Erik Dahlbergs väg och Södra vägen när det gäller biltrafik. Vi har inte så stora utvecklingsmöjligheter där. Så att det här är svåra frågor som vi tämligen snart måste ha lösningar på. Men den stora knäckpunkten ligger i att vi i stadsmiljön hittar smartare sätt att förflytta oss på ur en yteffektiv synvinkel. Fler folk på mindre plats. Så heter det. Josefin, du får ju tumma upp eller tumma ner om det var någon fråga jag missade. En kort fråga återigen från Åsa innan jag släpper in Rolf. Tematiska tillägg till löpen, är de på G, är frågan.
Tematiska tillägg, det som finns tematiska tillägg när det gäller översiktsplan, så är det ju då en vatten- och avloppsplan som togs 2015-2016, och den är fortfarande gällande än så länge. Det är sen gäller det vindkraften, det finns också en plan för vindkraften. Den kommer att antingen tas fram en ny eller så ersätts den av översiktsplanen. Och här finns då ställningstagande när det gäller vindkraft. Så den kommer att ersättas, kommer den att göra. Men här under ställningstagande vindkraft så kan du läsa vidare om de ställningstaganden där. Och det är de tematiska tilläggen vi har i kommunen. Och sen diskuteras det ju även om grönstrukturplanen kommer att vara ett tematiskt tillägg. Eller ja, det är väl inte riktigt, riktigt bestämt nu. Ja. Så har Kajsa Molander räckt upp handen länge nu. Är du med oss, Kajsa? Ja, och Jan Molander gömmer sig bakom det tillsammans med min fru Kajsa. Vi sitter tillsammans här och lyssnar. Ja, hallå, hallå. Hej, hej. Spännande att höra. Tack för en bra presentation. Vi förflyttar oss till vårt hemområde, Tallhagen Getingen. Och vi har ju tittat naturligtvis på hur det här påverkar vår närmiljö. Och vi ser ju med positivt på att Lindön är grönmarkerad. Att alla olika förslag på exploateringar av hela eller del av Lindön verkar vara borta. Men och även att Svinö är ett tydligt rekreationsområde, är viktigt för oss. Tallhagen däremot är vi väldigt oroliga över. Vi upplever ju att det hela tiden naggas i kanten. Den nyligen antagna detaljplanen för Telemarken, gamla Teleskolan, innehåller ju flera olika skolor och flera olika idrottsverksamheter och även bostäder. Och alla de är ju klippta där och infogade med skohorn. Och vi upplever ju att skon är för liten, att man får ta hål i hällkappan och sådär för att släppa ut dem. Och knaprar vi i Tallhagen norrut där fick man ju ta för paddelbanor och tennisbanor, och även västerut med ytterligare en fotbollsplan, och nu tar man ytterligare en avskuren bit och söder om där, den där lilla utvecklingsytan. Och vi undrar helt enkelt, när tar det slut? Vi upplever inte att det finns någon slutpunkt, utan alldeles nyligen så har ni lämnat bygglov för en mast i ett naturområde. Och en PR-anläggning som ligger på högersidan om Ängeleden och så vidare. Ja, Sandra, kan jag... Jag tänker på den här grönstrukturplanen. Eller Magnus kan... Ja, ja, jag ska väl... Alltså ÖPN föreslår ju inte några andra intrång i Tallhagen där än vad vi ser idag, liksom. Sen är det ju såklart en fråga som man får vara observant på också, och det är ju när det kommer till bygglovprövning till exempel och sådär, hur de här mindre sakerna så att säga, master brukar man ju tycka är okej i naturområden till exempel, men visst, när det blir ljus och sånt så då kan det ju ha en påverkan liksom. Exakt var den gränsen finns, den är ju svår att säga så att säga, men ja. Och en sån anläggning som tennisklubben som vill fortsätta utvecklas, de är ju väldigt inbyggda där nu, och ja. Och likaså skolan, om den vill utvecklas och så vidare. Så det känns som att allt är instoppat där med skohorn, som jag sa. Det är klart att det är konkurrens om marken överallt inne i en stad. Liksom. Men naturligtvis är det det. Samtidigt är de gröna värdena är ju också viktiga att värna, och de
De är ju också en del av det som ger kvalitet i staden. Så att, jag tycker det är bra att det uppmärksammas liksom, och att den debatten hålls levande. Ja, jag är nöjd så. Tack så mycket. Tack. Då ser jag inga fler händer. Jag hoppas inte jag missat någonting i chatten. Rolf, du ser din hand. Ja, jag återkommer. Jag skulle bara vilja säga det med anledning av diskussionen om gröna ytor och att återskapa nya gröna ytor, så vill jag höja ett varningens finger för att verkligen låta grönytorna runt korsningen mellan Norra vägen och Erik Dahlbergs väg förbli oberörda. Ja. Yeah. Tack. Tack ska du ha. Tack så mycket. Har vi några fler frågor, Robert? Nej, jag ser ingenting, utan vi har ju sjösatt det här till perfektion om vi ska vara klara till 8:50. Verkligen. Ja, vad bra. Nej, men då får vi tacka för att ni har tagit er tiden och lyssna och ni har engagerat er. Och som sagt, skriv in via mejl eller lämna synpunkter i plattformen. Och dra er inte för att ringa eller mejla oss också. Men då tror jag att vi avslutar kvällens möte. Så återigen tack till er som har deltagit. Stort tack. Tack. Tack själva. Tack. Tack. Hej. Hej. Tack.